Hur långt snutt har du? Har du alla tomt i glaset? Nej, nu är det ju det. Okej. Är det etta? Är det etta? Det är etta. Number one. Det är etta, Magnus. Okej. Jingle up. Nu kör vi. Snurrar du på kalosen? Säg till när du filmar. Kör! Säg till när du filmar. Ja, men han säger till när han filmar. Sen så kör vi. Det ser du ju. Ja, men han ska säga till. Ja, jag har filmat i 45 sekunder redan. Okej, kör vi! Yeah.